Du missade säkert inte heller nyheten om 91-åriga damen som blev nedkruffad för en trappa. Och gärningsmannen var en 26-årig man som kom från Syrien 2015. Och han var inte direkt integrerad i samhället utan har varit brottsling sedan han kom i princip. Och varit dömd flera gånger, han har suttit i fängelse men han har sluppit utvisning. Dessutom hade han suttit i fängelse för en våldtäkt men var villkorligt frigiven under den tid som han knuffade den här damen ner för trappan. Och jag tycker det är otroligt viktigt att än en gång lyfta vikten av att skärpa straffen i Sverige för att skydda hederliga människor som faktiskt kan bli brottsoffer, som kan skadas, som riskerar att bli knuffade ner för trappor eller våldtagna eller vad det nu handlar om. Vi behöver vara lite tuffare mot dem som begår brott. Tyvärr har ju vänstern alldeles för länge liksom klappat de kriminella och tagit ställning för dem, brytt sig om dem, och när det är frågan om utvisning som har sagt att nej men stackars, de kan råka ut för farliga saker om de skickas hem. Men politik handlar om att välja. Man väljer mellan olika saker. Och för mig handlar det nu om man ska välja att visa omsorg för de kriminella eller ska man välja att visa omsorg för alla andra i Sverige som lever hedligt om som skulle kunna råka ut för att de här personerna ger sig på dem. Socialdemokraterna har tyvärr stått på fel sida under lång tid. När de var vid makten så ville Morgan Johansson först göra ingenting åt de här sakerna. Han sa att det är bra som det är. Trots att jag skrev 2018 om en Brå-analys som kom, som visade att väldigt många som dömdes för grova brott blev inte utvisade. Alltså, till och med om man blev dömd för grov våldtäkt av barn så blev man inte utvisad. Det var bara 67% som blev det och de andra blev det inte. Det gjorde ont hos mig och jag var verkligen frustrerad och arg och så började jag skriva mer och mer om det här och blev kallad massa fula saker och fula namn, populist och rasist och allt möjligt. Men det här handlar inte om främlingsfientlighet, det här handlar om hederlighet och här ska vi stå på de oskyldiga sidorna. Så Morgan Johansson var länge emot ändringar. Sen blev Socialdemokraterna tvungna att ändra sig på grund av ett tillkännagivande i riksdagen 2019. Sen blev det en utredning och sen blev det en lag med skärpning 2022. Och då påstår Socialdemokraterna att ja, men det här har vi velat länge. Men går man tillbaka och tittar på vad de har sagt så stämmer inte det. Utan det är återigen det här med att man skryter om någonting bara för att opinionen helt plötsligt är för. Och högern har ju hela tiden pressat på hårdare och nu äntligen är en ny utredning på gång som kommer i maj nästa år som ska skärpa det här ytterligare så att brottslingar faktiskt skickas hem. Och man kan tycka att vi som är för stränga straff och hårda tag och sådär, vi är elaka, onda, hårdhjärtade människor. Men jag tycker det är precis tvärtom. De som inte har ett hjärta är ju de som skyddar brottslingar. Låter de stanna fastän de utgör fara för andra. Vi som bryr oss om potentiella våldtäktsoffer eller 91-åriga damer som borde kunna gå upp för en trappa och känna sig trygga. Det är vi som visar mest hjärta. Det är vi som står för den mjuka linjen i politiken. Jag som är för hårda straff står för den mjuka linjen. För mig som liberal så är det ju också självklart att jag inte vill ge frihet åt de som kan skada andra. Utan friheten, det förtjänar de som lever hederligt och schysst och härligt. De som är ansvariga för att den här 91-åriga damen knuffades ner för en trappa, det är ju faktiskt vänsterpolitiker som valde att behålla systemet med villkorlig frigivning och valde att inte utvisa. Så tycker jag. Vad tycker du?